Nej,
Ja, vatten kan du. Nej, det stod inga ben, bullen. Bullen, det får inte göra så. Det står här. Inga hundar i rymdskepp. För titta, det står att när hundar är i rymdskepp kan de ibland trycka på den stora gröna startknappen. Bullen! Bullen! Han tryckte på den stora gröna startknappen. Det var inte riktigt nödläge, för jag hade inte ens en susning om det.